Vi ligger bredvid trappan. Vem är som inte har tagit sköld? Det är jag som inte har tåren just nu. Ja, men vi går in på den här tån. In här då. In här då. Stäng dörren där. Jonsson, stäng dörren och kom hit. In här då. Stäng jag. Akta dig. Akta dig. Stäng dörren då. Så, håll skölden här framför. För med skölden. Men vad gör du då, så? Vad gör du? Men nu kommer de. Vad gör du? Du kan inte sitta i snöken. Hej, när du öppnar så kastar du gröna när det går ut. De är utanför, de går förbi. Tyst, de är utanför. De går förbi. De går upp på taket. Det var kul att se ut i snöken. Vi ska bara hålla det här. Om vi lyckas hålla hela tiden, alltså hela matchen när vi sitter här. Nu går de ner igen. De vet fan inte vad du är. Hon har inte dig. Fan läskigt här är. En är kvar. Och han gick också till dig. Jonto, är det läskigt att se alla gå förbi dig? Ja. Helt äckligt. Tänk om någon kommer öppna alltså. På rad och bara någon kommer öppna där. Fy fan. Men det kan inte öppna för de sitter i vägen. Ja, det kommer fan inte gå, säger jag. Ja, det gör de då. Ja, det går inte. Då blir det lite. Ja. De håller fortfarande på att leta. De försöker ta upp dörren och bara sitter trång i sig. De är borta nu, va? De går ju och letar. Nej. Nej. Fan, om man har GPS framme så man trycker på R2 då. Ja. Nej. Ja. Ja. Det händer ingenting, jag tycker man. De letar fortfarande. Nej, nu kommer den. Tyst. Nu kommer han upp igen. Jag fan håller på. Det är lite larvigt att man säger att ni ska vara tysta också. Tyst. Nej, de har pajat hela taket. Nu kommer jag. Tyst nu. Yes, tajt förbi. Två minuter kvar. Nu kommer han till. Oh, ja. Nej, han gick förbi. Nej. Han kommer. Gå så nära som möjligt. Jag går bara lägga.